Yes, jag kommer med. Jag är tydlig i det jag vill. De, vad ska man säga, det sättet jag vill spela, de rollerna spelare ska ha. Och, ja. Så en tydlighet är nog det största ordet. Magnus Persson tar över en klubb där kravet är att vinna. Att föregångaren Allan Kohn fick sparken trots vunnet SM-guld förvånade många. Det minskar heller inte pressen på Persson som dock trivs med kravbilden. Ja, men kraven är där och det, när jag slutade jobbet i, som förbundskapten i Estland här så var min ambition och den målbilden jag hade var att hamna i en klubb där jag kunde få chansen att vara med och slåss om mästerskap och titlar. För jag har inte riktigt haft den typen av jobb och det har jag verkligen här så att jag ser det enbart som positivt. Som regerande mästare är Malmö FF ett jagat lag och inte minst AIK har visat muskler på försäsongen. Magnus Persson välkomnar dock den ökade konkurrensen. Det är klart att det är bara positivt för svensk fotboll och jag tror på konkurrens. Alltså precis som konkurrens vi ska ha i vår trupp där det är stenhårt om platserna så är det bra för svensk fotboll att det är många lag som satsar och att det också har blivit ett antal försäljningar nu som återinvesteras i att duktiga spelare kommer till Allsvenskan. Så att, det är bara positivt och det är ju inte jobbet lättare men det blir ännu mer stimulerande. Att försvara SM-guldet är såklart ett mål för Malmö den här säsongen. Men det väntar även kval till Champions League där ett gruppspel hägrar. Men vad är viktigast, SM-guld eller Champions League? Jag tänker inte välja på det. Alltså, vi går ju på båda fronterna. Så att, jag tänker inte välja bort något nu. Absolut inte.